Här har vi den. Okej, välkommen tillbaka. Idag är vi i Uxabäck. Vi är i Stockasjöarna. Vi har Lilla och Stora Stockasjön. Idag ska vi fiska i Lilla Stockasjön. Här är det endast flugfiske som gäller. I Stora Stockasjön får man fiska spinn och fluga. Men jag ska fiska fluga idag i Lilla Stockasjön. Jättefint ställe faktiskt, måste jag säga. Det är väldigt, väldigt välskött. Det finns några bryggor och det finns ställen som man kan vada. Sen har vi de här mysiga hyddorna. Man kan tända sig en brasa. Bara värma sig dagar som dessa när det regnar emellanåt och det blåser lite och sen är det vindstilla och ja, nu börjar det regna. Men vi kör igång. Då ska jag fiska Put-and-Take idag här, så att jag ska ju sätta tillbaka och då ska man ta bort sin hulling. Kör man hullingfritt. Det gör man genom att ta tången och klämma till hullingen. Så att den blir platt. Man ska återutsätta fisken här. Så kör vi idag. Här har vi den. Här har vi den. Jajamän. Jajamän. Härligt. Ska vi kroka av den här. Fin storlek på den. Sån. Lite kaffepaus. Jag vet inte hur ljudet blir här inne i hyddan, men det har blivit en regnbåge än så länge. Väldigt fin. Väldigt tjock och fin över ryggen. Ja, härligt. Jag var uppe och gjorde ett försök i Svartedalen. Och fiskade i en sjö som heter Lindesjön. En flugfiskesjö. Som jag var mycket förr i tiden. Men det hade förfallit helt och hållet, tyckte jag. Det var väldigt synd. Väldigt tråkigt att se.
Det har nog varit bra för 5-6 år sedan. Då har de nog gjort en upprustning av sjön, tror jag. Men skyltar och allting och brygg, alltså skylten ner till Lindesjön, den var alldeles grön. Det ser ut som att ha stått där i 10 år utan att någon har rört den. Flytbryggorna var hyfsat, men man kunde inte komma ut till dem för att det hade förfallit liksom på... Att ta sig ut till flytbryggan var väldigt svårt för att det hade gått sönder och förfallit. Och samma när du skulle ta där runt sjön där, så allting hade liksom ruttnat. Ja, väldigt tråkigt att se faktiskt. Egentligen så ska man, när man lossar fisken i hoven, så ska du släppa den du ska inte lyfta upp den i vattnet. Nu gjorde jag det ett undantag där för att jag ville visa för kameran. Så det var 2 sekunder ovanför vattnet här. Men i regel så när man ska sätta tillbaka dem så ska man inte lyfta upp dem ur hoven. Man är väldigt noggrann med hur man behandlar fisken, att man inte ska köra in fisk. Allting står på deras hemsida. Jag kan lägga en länk i beskrivningen här till hemsidan. För den här sjön hittar man inte på ifiske eller på fiskekort.se. Man får gå in på stockasjöarna.se, tror jag det heter. Men jag lägger en länk i beskrivningen. Det är bara att klicka på den och kika. Det står alla regler och så. Man är väldigt noggrann med naturligtvis hur det ser ut där runt omkring. Det märks ju. Det är väldigt välvårdat och välskött. Och med hur man behandlar fisken också är man väldigt noga med. Antingen tar man upp den eller ska man sätta tillbaka den så måste den vara i toppskick. Men gå in och kika om du har lust att åka hit och prova. Nu har du fiskat dit då. Nej. Gick inte. Okej. Det var allt från Lilla Stockasjön. Det var väldigt trevligt och här ska jag nog fiska fler gånger faktiskt. Väldigt roligt. Ska prova Stora Stockasjön också någon gång här och ska göra en video om den. Men ja, det kommer säkert fler videos härifrån, för det var nog inte sista gången jag åkte hit. Men det var allt för idag. Tack för att du tittade. Vi syns snart igen.